Här då så ska jag visa att de här tre räta linjerna går igenom en och samma punkt. Och med det betyder följande. Jag har ett koordinatsystem och nu vet jag inte var de här tre linjerna skär varandra. Men min första linje låter jag vara den blå linjen. Den andra linjen här låter jag vara min lila linje. Så det jag gör här då är att jag räknar ut skärningspunkten mellan de två översta linjerna. Och då sedan så får jag en koordinat för den här skärningspunkten. Och sen ser jag då att den tredje linjen måste gå genom samma punkt genom att kontrollera att koordinaten för den här skärningspunkten ligger på den här linjen. Så 1. Bestäm skärningspunkten. Genom att lösa ekvationssystemet som ser ut så här. 2 stycken x adderat med y minus 1 lika med 0 och 4 stycken x minus y plus 4 är lika med 0. Sådär. Så här använder jag mig av additionsmetoden för att lösa det här ekvationssystemet. Och anledningen till varför jag gör det är att jag har plus y här och minus y. Så när jag adderar de här båda ekvationerna med varandra så försvinner y. Så jag får 6 stycken x adderat med 3 som är lika med 0. Jag tar och subtraherar 3 på båda sidor så får jag att 6 stycken x är lika med minus 3. Och jag dividerar med 6 på båda sidor så får jag att x är lika med minus 0,5. Sådär. Så då har jag löst vad x måste vara. Sen sätter jag in x i den första ekvationen här. Så jag får 2 multiplicerat med minus 0,5. Adderat med y minus 1 är lika med 0. Det här blir minus 1 plus y minus 1 är lika med 0. Så jag får att y minus 2 är lika med 0. Och det betyder ju det att ska den här likheten gälla så måste y vara lika med 0. Så då har jag bestämt lösningen. Och lösningen är då x lika med minus 0,5 och y är lika med, inte 0 utan 2 naturligtvis. Sådär. Nu är jag lite slarvig att skriva här. 2 ska det stå där. Så y är lika med 2. Så, och det här kan jag skriva som en punkt, minus 0,5 och 2. Så steg 2 här då. Visa att skärningspunkten minus 2 eller minus, nu är det jag som inte kan läsa här, minus 0,52 ligger på den här tredje linjen, ligger på linjen 8x plus 3y minus 2 är lika med 0. Och då har jag mitt högerled här som är 0. Och så sen tittar jag på mitt vänsterled och så stoppar jag in minus 0,5 istället för x och 2 istället för y så får jag 8. Parentes minus 0,5 slutparentes plus 3 multiplicerat med y som är 2 minus 2. Det där blir minus 4 plus 6 minus 2 som är lika med 0. Så vänsterledet är lika med högerledet och punkten ligger
på linjen. Alltså skär de tre linjerna varandra i punkten parentes minus 0,5 semikolon 2. Sådär.